Ja, kära vänner. Det är inte bara rullar dit det lutar. Även vågorna från händelserna i vår omvärld börjar att rulla in över landet. Som vi sa skulle bli fallet från början, så är det omvärldshändelserna som kommer att tvinga fram förändringen som grundas på ett ökat allmänt medvetande. För samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Vi skriver den 28 i sjätte 2021. Och det är måndag. Måndag på en ny vecka. Som kommer att innebära mer dramatik än den föregående veckan. Och då minsann, då är det dags för måndagsmyset. Ja, minsann vad grejer det händer nu alltså. Och ja, vad kan det bero på? Man kan säga så här att det som sker i Arizona, alltså det här BB-39, tuffa krigsskeppet eller slagskeppet, som vi har tjatat om så länge, det håller faktiskt på att materialisera sig nu i ljuset av verkligheten. Den här, genomgången av valet, den är klar och den ska preliminärredovisas idag. Och då minns han, då finns det en påtagligt ökad risk för ufosar och rymdödlor och mystiska frimurare och hejå. Det är såklart. För ingen kan ju ha missat hur mycket svenska politiker och medier har intecknat sig i att underlivsporslinet faktiskt blev en segerherre i det där valet. Det tror jag inte någon har missat faktiskt. Och nu är det så här då att ett valresultat tillkommet grundat på fusk är ogiltigt. Så enkelt är det. Och det innebär att man kan återkalla elektorsrösterna. Så. Möjligen. Så har en sån som Sidney Powell vetat det precis hela tiden. Men det här har alltså varit en riktig saneringsövning. Samtidigt som det då naturligtvis har varit det största folkbildningsprojektet i mänsklighetens historia. Som vanligt så ska ni ha tack för allt ni gör. Tack för att ni engagerar er. Tack för att ni håller lågan levande. För budkavlen vidare. Tack för att ni följer YouTube-kanalen. Att ni delar och så vidare. Se till att vänner och bekanta också. Även om siffrorna är som sagt lite upp och ner på olika håll så där. Men det måste vara så nu. Det är en del i det här projektet. Det är en del av folkbildningen helt enkelt. Och tack för att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger med på Telegram-kanalen. Ja, det är ju väldigt, väldigt speciellt får man nog säga. När den här då preliminärresultatet från den här valrevisionen ska redovisas idag. Och då är det klart att nu är det ju många som tycker att det här är en rätt så trist historia. En tråkig historia som vi brukar säga. Och det kan man ju tycka naturligtvis om man har intecknat sig fel. Det är klart att då känns det väl inte sådär jättebra. Och då kan man säga så här att även här i Sverige så börjar det gry en viss dissonans på sina håll. Det ska inte förnekas. Det är många nu som tycker att det här är helt värdelöst och förstår vad de kommer sitta med för kort kvar på slutet. Och ja, det är nu en gång så att man väljer för det allmännas bästa eller för det egnas bästa. Det är så. Och det är någonting som blir allt mer uppenbart nu på allt fler håll för allt fler människor. Och
vi kan väl tänka oss att det är inte någon ringa omfattning på stressen i Rosenbad nu till exempel. Det är inte heller någon liten stress på Arsenalsgatan 8. För det är nog så att man samtidigt har försökt se till att man inte så att säga tappar allt. Och efterhand det visar sig nu att det blir nog svårt att behålla något. Så blir det naturligtvis mer pressat också. Det är ju inte så att de här människorna har blivit särskilt moraliskt väl utvecklade på grund av den här sekvensen vi befinner oss i. Så ja, vi får väl se vad det här preliminära resultatet säger för någonting. Och det är väl kanske bra om det inte säger för mycket heller. Det är ju uppenbart att det finns en rad olika tekniska varianter då kring det här som, ja, det är ju liksom inte mycket att diskutera när oberoende delstater får samma förskjutningar i så här röstningskurvorna samtidigt. Det är ju väldigt märkligt helt enkelt, och de har samma programvara dessutom till de här maskinerna, det är ju rösträkningsmaskinerna då. Ja, det är ju som det är naturligtvis, men det har vi ju pratat om tidigare. Och vi hoppas väl någonstans att det här går så ordnat det bara kan göra, och om Arizona inte kan bevisa att Biden var vinnare på det här då, så kommer man att behöva inleda undersökningar ordentligt vilka som är inblandade i det här då. Det har man naturligtvis redan gjort, men för formalitetens skull så måste det göras. Det finns alltså militär uppbackning på det här redan från början, och det är som sagt en stingoperation och ingenting annat. Det här har varit nödvändigt för att göra befolkningen medveten om vad som har försiggått och varför saker och ting måste förändras i en given riktning. Så den här teatern med så att säga valet här i Sverige, det får man nog se dels som en part av det här folkbildningsprojektet, men samtidigt så ska man inte utesluta så att säga det problemformuleringsinitiativ som till exempel för detta statsministern Löfven håller sig med. Svetsloppan alltså. Och man vill nog helst ha bort ögonen från det här som sker i Maricopa County till exempel då, eller Arizona nu, just nu. Och det kommer bli ett jävla väsen alltså. För som sagt, det är ingen som kan har missat till vilken grad man har intecknat sig i de här sammanhangen för att Joe Biden faktiskt vann och att Donald Trump är helt ute och cyklar. Det har man faktiskt lagt ner mycket energi på. Det kan ingen ha missat vid det här laget. Och nu är fallet oerhört högt då. Jaha, och samtidigt som det här sker då så gör man naturligtvis även så att man spelar upp den här kulissen då, att länder mot länder och Kina mot USA och Kinas anfall mot USA och så vidare och så vidare. Men återigen, är det någonting som sker i sådana här sammanhang så är det precis som med Pearl Harbor, när då falangen Svarta draken då, ja, planerade och genomförde det här anfallet på Pearl Harbor och USA. Där det fanns en strategisk planläggning som var noll. Man ville ju liksom inte åstadkomma någonting, utan det enda som man åstadkom och faktiskt ville åstadkomma egentligen då, det var ju faktiskt att USA blandade sig i andra världskriget, och det var ju väldigt önskvärt då för japanerna att de skulle få bli bombade och sådana här saker då. Men det är ju som sagt, så ser det ut det här spelet när det är den djupa staten är inblandad, och den djupa staten styrs då med viss naturlighet av en neutral part som kan förhandla med båda sidor hela tiden. Och det är ju så att säga den yttre delen av den djupa statens verksamhet. Och det hela handlar som vanligt om enskild nyttomaximering, och krig är ju fantastiskt lönsamt ur det perspektivet och ett helvete för alla andra. Det här har Sverige bedrivit hyfsat lång tid kan man säga.
eller längre än kineserna påstår, 200 år, utan det är ju snarare så att det här går ju ner till tiden för de svenska grundlagarna och till och med faktiskt ett antal hundra år tidigare än dess då. Till exempel bak till vikingatiden höll man på med de här hyssen redan då. Och ja, vad ska man säga, Bo Jonsson Grip, han var så dum så han delade ut lite land till kungar och sådär, tyckte det var bra och sånt där, och så blev det grundlagar och så. Jaja, men i alla fall, det har varit som det har varit och det är dags att ta tag i den delen. Och mycket av saker som vi har tagit för givna kommer att visa sig vara helt åt helvete i förhållande till verkligheten. Men jag är så jävla tacksam för er och jag finner en enorm trygghet faktiskt i att se när ni kommenterar och diskuterar i olika trådar och på olika forum. Det är riktigt, riktigt bra nu. Och det ska ni ha ett jävla stort tack för. Och det är det som det här landet står och faller med. Nämligen, det faller ganska givet på grund av att en del håller på med de hyss de faktiskt har gjort då. Det är helt givet, men att det fortfarande står upp och finns ett hopp, det beror faktiskt på att många och allt fler människor engagerar sig på ett sätt som är konstruktivt för det allmänna medvetandet. Sen finns det sådana här som Dick Harrison och så vidare, och det tror väl fan det. Jag menar, maken till mediakåt jävel har väl inte skådats liksom. Och ja, vad han har pysslat med, ja, det kan man ju fråga sig. Vi har haft delkorrespondens och jag har till och med frågan i verkligheten i Söderköping på en sån här medeltidstillställning en gång. Hur fan här kom sig liksom, lite olika saker. Jag var mycket besvärad bara och var inte så intresserad av att prata. Och ja, vi har ju en oändlig kader med den typen av, så att säga, meriterade akademiker. Och ja, akademin är ju vad den är och den har ju inte motverkat att vi har hamnat där vi har hamnat i någon tillräcklig omfattning i vart fall. Så kan man väl säga. De har väl, man får nog nästan se dem som att de har varit makten behjälplig då. Det kan vi säga. Ja, men ungefär så. Det är ju liksom inte så mycket att be för. Det här är ju ett, och ekonomer och ja, Riksbankens Nobelpris och den första riksbanken på planeten och den svenska stormaktssiden och Axel Oxenstierna och Westfaliska freden. Och ja, det har hållits på och länge. Så man har, kan inte egentligen ha så stora förväntningar på, alltså, vad folkviljan är i grund och botten. Men däremot är det också så här då att i detta jävla usla intellektuella psykosociala klimat så finns det fortfarande liv. Det gör ju det. Och därmed sagt att det här kan nog fan vara bättre än på många andra håll. Just därför. Och det ska vi inte underlåta att ta reda på om det är fallet. Vi ska göra så gott vi kan. Det är alldeles, alldeles säkert. Och vi ska om några, och om vi får möjlighet, så ska vi se till att göra det som borde ha gjorts för länge sedan. Och man kan ju tycka att det är lite tråkigt att konstatera det här. Alltså, det kan jag ju absolut hålla med om. Men vad finns det för val då? Vi kan ju inte begära att kineserna ska tycka synd om oss. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Hur fan skulle det gå till liksom? Nej, det tror jag vi låter bli helt enkelt. Vi gör vad vi kan själva som vi måste göra. Och ja, det ser ju ut att bli en veritabel toppenvecka för techjättarna. Och de finns i märket för snart. Ja, allt ifrån monopolbeteende till valfusk och barntrafficking och hej och hå. Och Facebook har väl då blivit i domstol tillmäta den förmånliga grejen att de kan bli hållna till ansvar för att inte skydda minderåriga mot sådana här övergrepp, alltså kontakten och så vidare. Och det är ju ett val som Facebook naturligtvis får göra om de då vill se sig som, vad man i det här fallet då
så länge de ägnar sig åt censur så får de också finna sig i att bli tagna som utgivare. Och inte bara som plattform, de kan inte liksom både äta kakan och ha den kvar. Och det här vill de naturligtvis inte kännas vid. Men det är ju ingenting som egentligen spelar någon roll vad de eller katterna skiter hamnar i för låda. Det är ju då, och det är inte nattduksbordslådan då, sådär. Det kommer att bli en fantastisk vecka även för dem då. Det är jättefantastiskt att se att i England så, Storbritannien är ju så sagt rätt så trasigt i skallen också på det viset. Alltså den liksom, dispositionen är inte genial alltså. Det är mycket av det här med kungahus och sånt där skit som lever kvar då. Och det är inte särskilt lyckat helt enkelt för befolkningen i stort. Alltså den... Det leder inte till en ökad självrannsakan hos individen i allmänhet, det gör det inte, utan de här målbilderna då, eller vad vi ska säga, bröd- och skådespelfasonerna, det är någonting som makten har hållit sig med sedan rätt lång tid tillbaka. Och det ska vi väl helst försöka undvika nu framgent då. Ja, det är ju lite på G kan man säga, och det har varit lite protester i London i helgen som har varit då. Man var några stycken ut och gick på gatorna och uttryckte sin begränsade tillfredsställelse med situationen helt enkelt. Och nu i sig så är ju då, vad ska man säga, den här typen av manifestationer, att springa runt på gatorna och så vidare. Det är ju kanske en begränsat framgångsrik kommunikationsform. Det är ju så att säga, det är en manifestation av någonting, men är det smart det där då? Det är ju ett jävla tillfälle att bjuda på om man vill ha, så att säga, som den här 6 januari tillställningen i Washington, det ska man tänka på alltså. Så åtminstone hälften av gångerna i de där sammanhangen så, ja, nu var ju den så att säga stingförberedd va. Men att i övrigt då försöka liksom tro att man ska åstadkomma någonting den vägen. Ja, jag som är underrättelsetjänster satta under internbevakning och så vidare, fine liksom. Men nu är ju inte det riktigt caset. Alltid annars. Så är det ju också. Och där måste man... Eller därvidlag måste man ju faktiskt tänka lite på vad det här är. Och det kan man säga av de tillställningar som har varit i Sverige, så är det ju då återkommande figurer som dyker upp och blir skjutsade hit och dit. Och det finns ju en hel skock med sådana här inblandade. Och ja, vad ska man säga? Det var ju en av de större grejerna som var i början på 2000-talet var ju de här Reclaim the Streets-historierna i Stockholm till exempel då. Och det var väl första gången så att säga, det här kördes upp i större skala. Men det var ju slående att se då för oss som bevittnade spektaklet då. Och hur det här uppenbarligen var orkestrerat med polisiär inblandning. Uppenbarligen alltså. Ja, det var väl tjusigt att det var sådär. Ja, och det var väl lätt kanske att tänka sig att det där har vi nog inte sett det sista av, faktiskt. Och då kan man ju säga att om det finns en polisiär underrättelsetjänst, men då är det ju för fan i den meningen självklart. Det är ju som så här första i portalparagrafen i arbetsbeskrivningen, infiltrera entiteten i fråga. Men det var ju redan gjort. Alldeles säkert. För man lät ju olika saker ske som man operativt strategiskt hade kunnat förhindra med små medel. Och sen blev det någon sån här polisiär grissminkning då över det här som vanligt. Och det här är ju sånt som kommer till min kännedom i alla fall i rätt så stor omfattning. Och där kan man säga att det är många som så att säga beklagar sig inom poliskåren då, att man ska då, så att säga, behandla olika grupper på olika sätt trots i princip
ja, gemensamma förutsättningar. Och det är alltså den, så att säga, politiserade rollen av polisen har, så att säga, accentuerats även för poliser. Och det är kanske inte så där riktigt lämpligt, som jag sagt tidigare. Det är inte lämpligt med politiserad militär, politiserad polis, politiserat rättsväsende och så vidare. Det är inte lämpligt för likabehandlingen, punkt, jävla slut någon gång alltså. Så. Och det är viktigt nu att man, så att säga, håller fast vid det här och inte faller i den här grejen själv. Att man känner då att nej, men nu jävla vill jag ge igen på de här asen. Alltså det första som man har en sak klart för, så att den som sköter strategiska planeringen för att det här förloppet överhuvudtaget ska kunna existera i utvecklingen då. Så är det ju också så att man har nog faktiskt tänkt några steg längre än vad kanske människor i allmänhet har klarat av att göra. Och därför ska man kanske inte föregripa händelsernas utveckling allt för mycket. Det kan jag visserligen hålla med om, att vi kanske inte sällan talar om saker som, ja, man kan ju undra om det där är så jävla lyckat liksom. Ungefär som vi återkommande säger så här, alltså den primära eller så portalsatsen eller portalparagrafen i militär, alla militära doktriner borde ju åtminstone ha varit att överraskningsmomentet är faktiskt helt avgörande. Sådär. Mm. Men ja, vi vet ju själva att det ser ju klent ut till exempel för Franklin Delano Roosevelt, det här med att ha känt till angreppet på Pearl Harbor tidigare. Va? Och då är det inte ens inräknat då med den här planeraren som dök upp här om dagen då. Och en massa sådana här saker det, som kommer fram nu. Och tänk på att det kommer fram nu av en anledning. Och det är en sån här grej som vi har velat peka på dem, men kanske inte har uttryckt just så här explicit som jag gör nu, utan det är ju någonstans i det här på så vis att när man har en gammal, ett sånt här dreadnought-skepp, så må ju vara tufft som helst, alltså det var ju, tycker jag då, när jag var liten, och, men det är ändå någonstans så här lite märkligt att de, det är just de här, och de är ju alltså byggda till första världskriget, och sen kan man, fine liksom, de är uppgraderade och så vidare. Men det är ändå så att det i grund och botten är en plattform som är, ja, den är föråldrad helt enkelt. Och det är de föråldrade, de här plattformarna, som går till botten. Och det är bara en som inte bärgas. Och det är Arizona alltså. Och det här luktar ju Kalanka lång väg alltså. Det går ju att utveckla varför och så vidare. Men bara så här spontant så kan jag säga så här. Det luktar Kalanka lång väg utan att dra varför och så. Ja. Och hon har ju läckt då en viss mängd olja också. Varje dag liksom sådär. Och det, alltså det är helt otroligt. Allt sånt där är helt otroligt som finns. Det, man tänker, ja fan, det är någon som försöker skrika, hjälp, hjälp, titta här, men det är ingen som tittar. Ja, och vi har faktiskt, det har vi tagit lite fasta på. Och även om vi har tjatat om den här båten jävligt länge då och satt upp massa bilder på honom och så vidare sådär, så ja, det är lite komiskt helt enkelt. Och det här är ju någonstans längs vägens gång, så då, ja, man måste ju liksom tänka, ja, där kanske man, ja, det blir fel om man säger, och det här får man hålla igen med lite grann. Och så är det ju för många gånger, eller många gånger ska inte jag säga, men ett antal gånger har det naturligtvis varit så att då har vi fått, ja, som man, inläggen bara försvinner på Facebook till exempel, då tar de bort dem då sådär, och det kan man ju förstå då att det kanske var lite långt gånget sådär, det var inget fel på det i övrigt liksom sådär, men sådär. Och så får man vänta, får man lägga upp det efter några dagar och sådär. Så kan det också vara. Men ja, vad ska vi säga? I Sverige är man ju lite deprimerade nu för Donald Trump. Han har haft sån här rallymöte igen då. Och det är ju inte särskilt populärt hos den djupa staten. Och det är ju så att den djupa staten är ju halshuggen mer eller mindre. Man kan säga att hydran är död. Huvudna är av till en väldigt... Ja, om vi säger så här, om den är sjuhövdad då, så är väl fem borta då ungefär. Och några måste faktiskt hållas vid liv för att det här inte ska se helt jävla Kalanka ut ur ett folkbildningsperspektiv. Så kan vi väl säga. Och det innebär ju också att inom ramen för den här underlivsporslinska administrationen så finns det en rad människor som inte begriper någonting av det här, alltså, utan kör på liksom. Och det finns det väl säkert för all del också i den svenska administrationen. I och kring den här verksamheten. Men frågan är väl ändå om inte i Sverige, även inom den politiska adeln då,
den här medvetenheten börjar växa där, för att man ser ju ändå ganska tydligt vilken, så att säga, finansfamilj det är som ligger i märket. Det kan man ju inte kanske ha missat så där jävla mycket. Och det kommer vi ju tillbaka till, men i alla fall de här olika prestituerade individerna, en Karin Eriksson, han säger då att hon säger då att demokratin sätts på spel när Trump söker hämnd. Och det är ju lite komiskt utformat, och precis som jag sa nyss, att man ska ju fan in den där hämndgrejen liksom. Och ja, det är ju frågan om den här Karin Eriksson till exempel, vet hon vad hon egentligen säger och varför? Eller vad tänker hon? Hon utgår ju från sig själv, men är hon lite förslagen nu, eller är hon verkligen genomdum alltså? Vilket är det, det ena eller andra? Så, och ja, man kan väl någonstans i det här, ja, skönja i alla fall att de är nog rätt så mycket mer stacklade än vad man tror. Alltså, det innebär ju i sin tur då att det finns en mer vittgående och mer djupgående planering gällande Sverige i det här. Och det kommer vi få se prov på senare i det här myset då. När man så att säga tydligare ser att det här, men här har nog fan någon tänkt till. Alltså. För trots allt så är det i grund och botten på det viset som vi började med, det här med grundlagarna och ja, det här inte så helt seriösa rättssystemet då, och det som Robert O'Brien säger, det handlar om det svenska rättssystemet, och som Dennis Töllborg säger att ska man göra någonting åt det här och så att säga komma till rätta med poliserna och deras politisering, ja, då måste systemet göras om från början, alltså hela systemet. Och Dennis Töllborg är alltså professor i rättskunskap, eller rättsvetenskap tror jag till och med de kallar det för då, men rättskunskap heter det förut i alla fall. Och han är duktig på rättssystemet just, man hör det lite på orden där, att det är så. Och ja, som sagt, det är svårt att bestämt säga att det är på det ena eller andra sättet, men det ser ut att ligga i farans riktning i alla fall, att man har en rätt så stram, så att säga, bäring uppsättning på det där arrangemanget. Ja, det är mycket som skrivs om det här nu, och Donald Trump, han bara upprepar sina lögner om presidentvalet 2020, och Aftonbladet hade idag, eller gågår måste det ha varit, då ett ja, inslag om att han, det var ju konstigt där, han var att han kanske skulle komma tillbaka innan och tidigare, och han verkar få folk att tro på de här lögnerna och så vidare och så vidare. Då kan man säga så här att, ja, alltså är det verkligen bra att överhuvudtaget, alltså säga, lyfta den typen av frågor om man vill hålla det dolt? Verkar inte så, va? Och att just i Aftonbladet, Schibsted, som Svenska Dagbladet, och vilka som ligger bakom i grund och botten. Ja, men ni vet, det är så bara. Ja, det är det här med hur vi hanterar det här, och det kan bara gå den ordnade vägen. Det är inget annat som någonsin kommer att fungera. Och om det skulle, vad skulle vi göra sen då? Om man gjorde en väpnad revolution, vad skulle vi göra som? Skulle vi göra som vi säger att de tänker göra med oss? Ska vi, det vi ska göra? Vi ska bli likadana. Vi ska bli det vi säger att vi försöker undvika. Det tror jag är en jävligt korkad idé alltså. Det tror jag vi ska låta bli. Helt säkert. Det går bara genom vägen upplysning till vidare ledning och upplysning. Och vi är långt komna på den vägen. Och det är inte nu man ska börja gapa om den där typen av excesser. Vilka kan det möjligen vara nu då som börjar skräna om just det? Just nu. Vilka kan det vara? De här som nu slår an ännu hårdare på excessteorier. Och kan man vända på det ytterligare en nyans, kan man säga så här. Men var det någon som hade skickat något brev där till
Dick Harrison just. Det var därför jag kom ihåg och pratade om honom då. Och han hade väl uttryckt sig om det ena eller andra. Och han hade aldrig hört talas om mig i alla fall. Det framgick ju brev. Därför tog jag upp att han kanske borde ha hört talas om mig. Men det är skitsamma. Han kanske är glömsk. Ja, det kan han mycket väl vara. Och han kanske inte känner Kent Werner heller. Eller något sånt där. Jag vet inte. Men hur som helst då. Så då förklarar sig då Dick Harrison. Han skrev om konspirationsteoretiker då naturligtvis. Men han har ingen aning om vad fan jag är. Nej, men han är okej då. Men det som är lite speciellt i det här, det är ju att han glömmer ju halva prylen då när han säger så här, ja det finns ju, visst finns det konspirationsteorier som visar sig vara sanna, alltså så är det ju, som alltså, du vet 99%, det är ju helt off. Jo men det kan man ju säga så här, vi säger att det är 99%. Och det finns hur många konspirationsteorier då? Ja det finns ju rätt många då. Kan vi ju säga. Vi säger att det finns några tusen. Ja. Då blir det ju ändå rätt stor mängd som är sanna ju. Och sen kan man ju säga så här också. Vilka kan det möjligen vara som har intresse av att det ska finnas osanna konspirationsteorier? Och som med, ja, vad ska vi säga? Nästan garanterat. Ja. Standardförfarande håller på att etablera konspirationsteorier som är inte sanna. Vem kan det vara? Vem kan det vara? Alltså bara för att 9-11 inte trillade ihop naturligt så innebär det inte att månen är gjord av ost. Det är inget kausalt samband. Det är det inte. Det råder ingen kausalitet där helt enkelt, brukar man säga då. Jaha, och ja, det är lite speciellt. Det är många som tycker att det här är speciellt med immaterialrätt. Thomas Ledin, han tycker det är viktigt att använda patent på ord och toner. Och ja, nu har ju inte jag, han var ju väl uppväxt i Rätansbyn om jag inte har uppfattat saken fel för länge, länge sedan när jag fick höra det. Ja, hur som helst. Och ja, han tycker att Liberalen i Örebro använder hans låt Vi är på gång då på ett otillständigt sätt. Och ja, vad är då tanken bakom det där? Det är väl kanske, man kan säga så här, det är ingen viktig människa där. Ja, det är en bröd- och skådespelsmänniska. Men om man sätter orden som patent på ord och toner, då reagerar alla. Vad är det för jävla dumheter liksom? Kryp ner under stenjäveln och göm dig igen liksom. Skäms som du håller på liksom. Eller? Jo men jag tror det är så faktiskt. Och jag vet att det finns jättemånga människor som faktiskt tycker så och resonerar så. Och de blir allt fler. Faktiskt. Faktiskt. Det är lite olika det där, hur mycket motgångar en människa tål och att Thomas Ledin inte tål att någon lallar på hans låtar, till hans melodier och toner. Och jag kan väl också säga så här, jag är inte så där jävla övertygad om det här med upphovsrätt vad det gäller musik och så vidare. Och vem är upphovsrättslig nyttotagare? Vem är det egentligen? Hur vet man helt säkert? Hur vet man exakt att Thomas Ledin har? Hur vet man att det inte är Stickan Andersson och det här gänget då? Alla krafterna bakom den svenska musiken, hur vet man det? Att det inte är dem? Hur vet man att det inte pågår en verksamhet där så att säga, det etablissemanget närmar sig de grupper som de anser vara användbara ur politiska perspektiv eller folkbildningsperspektiv på ett för folket icke gynnsamt sätt. Hur vet man det? Vet man det? Men det är inte så lätt att veta. Det kommer i alla fall inte bli den rockgruppen som talar om att det är så. Det är helt säkert. På tal om Britney Spears som nu gör just det, att talar om hur det här faktiskt är då. Och hon är ju för säkerhets skull då satt under förmyndare.
så jävla passande. Jaha. Ja, Martin Krag på SVT, han tycker att Ryssland markerar herraväldet, och som sagt, med de här historierna med krigstrummorna så är det någonting som måste till, alltså det handlar om optiken, om scenbilden som ska förmedlas. Folk måste upp på tå, och så länge folk, det finns ju två saker som spelar roll, alltså för den moderna människan i allmänhet och för svenskar i synnerhet, och de två sakerna kan ju tänkas vara då den egna plånboken först, och sen den egna plånboken, och sen den egna plånboken, och en stund senare då kommer risken för att bli utsatt för militärt väpnat våld då, eller sådär. Mm. Eller för all del då, när det kommer invandrargrupper från Mellanöstern och i tidningarna och så vidare. Så då, ja, men det är ju samma tidningar alltså, så gör det men av en anledning, så det är så. Hur som helst, det är naturligtvis väldigt, väldigt speciellt med det här som SVT håller på med, och det kan väl inte på minsta vis tas för någonting annat än att det är tillsagt att man ska bete sig på det här viset nu. Folk måste vakna, folk måste förstå, folk måste börja tänka, fan, det här är någonting som är fel i förhållande till vad jag faktiskt har uppfattat det som. Det är det som gäller nu. Och ni är nyckeln till den delen. Ju mer ni delar och sprider den här typen av information, desto bättre och lättare kommer det att gå. Gör gärna egna försök. Försök gärna själva. Det är inte så att just den här typen av mysklipp är, det kommer aldrig nå ut till stugorna på alla håll. Ni har kommit mycket längre än vad de flesta andra svenskar har gjort. Och det gör ju att det här måste ju brytas ner ännu längre. I ännu mindre delar som blir tillräckligt små för att de ska vara informationsmässigt smältbara längre ner. Det är ju som ett fiskstim alltså. Precis som ett fiskstim. Jaha, Storbritanniens hälsominister avgår efter otrohetsaffär. Det låter ju avancerat då i SVTs ögon kanske i det här skedet. Men man får tänka på också den här övervakningen som har skett då av den här stackars ska vi säga då, med vissa citationstecken runt då i alla fall. Jävligt starka för övrigt då vissa. Men den här avlyssningen då undrar ju vän av ordning då vem det är som har så att säga installerat den här avlyssningsutrustningen eller övervakningsutrustningen nu i första läget där. Och eftersom det är minister kan man väl säga så här att då har ju om det inte är underrättelsetjänsterna får man väl, då får man ju vänta sig då att MI5-chefen han måste ju liksom som gå nu, alltså det är väl bara så va. Det kan väl inte vara någon annan som sitter och övervakar ledamöterna i det brittiska parlamentet. Vad är det för jävla dumheter liksom? Det verkar väl tokigt kanske. Eller? Ja, så vi kan väl utgå ifrån att det är de engelska underrättelsetjänsterna som har gjort det där då. Men då är det väl förmodligen så att då är det ju någon annan då. Vilket också sakta börjar krypa fram. Då, att det måste finnas någon annan entitet inblandad i det här också. För det här är inte möjligt annars. Och det här är ju framförallt inte möjligt om man inte har telekombolagen med sig i de här grejerna. Alltså, för den här typen av signaler måste ju liksom röra sig någonstans genom medium. Det måste ju vara så. Och vad kan det vara då egentligen här i sammanhanget? Finns det någon sån här telekomfirma i London-trakten? Som för Vodafone knuten sådär liksom, eller rättare sagt styrande över Vodafone skulle vi säga då. Typ inte någon som håller på med 5G eller sådär kanske. Ja, jag vet inte. Det är möjligt att det finns en sån. Vi har aldrig hört talas om någonsin. Jaha. Vad ska vi säga? Det är ganska så många som råkar illa ut i det här myndighets-Sverige, och det här med Trafikverket är ju en rätt så speciell grej. De är som sagt väldigt skickliga på, och som alla vet nu, det är
Ja, det är liksom ett fyrbåk alltså det här. En vårdkasse alltså av ljus då för att hålla ordning på saker och ting då. Inte minst då dataregister naturligtvis. Det är ju väldigt, väldigt viktigt alltså. Och ja, de håller på att spela småfiffel också då i sammanhanget. Och ja, det verkar väl mest som att Trafikverket är ett verk, en myndighet på väg upp i ljuset av verkligheten. Och vi ska vara ärliga och säga, fan vore det väl annars? Det är ju inte exakt det enda. Jag tycker ni ska sätta upp, eller sätta er in i frågan om det här med bilar till exempel. Hur det fungerar med skatteplikten om man säljer en bil innan man har, eller ja, och så pågående och avgående köp och säljare alltså så här, och hur det där egentligen kommer sig, och sen funderar ni på om är det verkligen möjligt att alla jurister missar sådana här saker, eller har man gjort det här med något annat jävla syfte till exempel, eller vad är tanken bakom det där, alltså vad är lagstiftarens mening med de här jävla grejerna, helt märkligt alltså. Men hur som helst, myndighets Sverige är ju vad det är såklart, och Stockholms byråkrati är vad det är också. Och det har omvärlden helt klart för sig. Och det är därför så att säga, utvecklingen ser ut som den gör. Och det svenska folket måste också få klart för sig att ja, det är så långt ifrån vad man tror är seriöst som det överhuvudtaget går att komma. Och det har hållit på sedan 1648 ungefär. Och det har väl inte blivit bättre. I Omni som är stacklat så inleder Trump en hemturné mot falska republikaner. Jaha då, där ser man. Republicans in name only då, rhinos där. Det är ju speciellt. Och jaha, om de inte är republikaner för det republikanska partiet. Vem är de då republikaner för? Tror de människor som jobbar eller så här, röstar på det republikanska partiet. Har de med det här att göra? Eller är det kanske så att de här människorna rent av har infiltrerat det republikanska partiet. Kan det finnas sånt? Kan det vara ett syfte med det här att man ska exponera att det finns liksom inga partier på det sättet, utan det är liksom infiltrerat rakt av, så för att garantera då. Så finns det naturligtvis människor i de här valda församlingarna som inte är riktigt så rötna. Dock tror jag inte det är fallet i Sverige, även om väl 349 stycken minst kommer hävda att det är det visst, det är allihopa dessutom. Det är det inte alls. Det är bara skitsnack. Helt säkert. Och det är bara att titta bakåt alltså. Men det är klart att om man måste ta till sådana övertydlighetsexempel som Ulf Kristersson och hans jävla vaccinationsfond, höll jag på att säga igen, alltså, men i alla fall då, ja, adoptionsbyrån där eller vad den hette, då är det ju som det är. Då är ju den bedömda grunden för situationen i det allmänna medvetandet, den är lite svag helt enkelt, porös, lite sankmarkig kanske man kan säga om man vill vara artig, och det vill vi ju alltid vara, det är ju så trevligt. Ja, Julian Assange tänker faktiskt gifta sig med sin fästmö i fängelset. Och ja, vad ska man säga? Allt ska ju upp. Och vem vet vad som är uppe och inte uppe i förhållande till verkligheten. Jag tror att det kan komma mer helt enkelt. I den andan. Och jag tror att den inblandning Sverige har kommer att verka förödande för väldigt, väldigt, väldigt många människor i det här som har varit inblandade. Jag skulle bli mycket förvånad om inte en hel del advokater och en del jurister i övrigt kommer att få rätt besvärligt framöver. Det är nog så. Men vi får önska Julian Assange lycka till i sin relationsmässiga del i det här. Det andra tror jag inte han behöver så mycket lycka till i. Det är så att säga spantat och klart för den utveckling som ska komma. Det är inte mycket att be för. Och ja,
som sagt, Sveriges roll i det här, den är ju vad den är. Jag tror inte vi behöver som svenska gå igenom Assange. Det behöver däremot omvärlden. Och ska man säga så här, att all den stund som omvärlden får de delarna klart för sig i en tillräckligt stor utsträckning, då kommer det få en lustig effekt. Och den effekten är den här, att i omvärlden finns det en massa information om Sverige som vi inte känner till här i Sverige. Det vill säga, noga räknat, de delar av Sverige som har hållit på utomlands i olika sammanhang, utan att nämna några speciella finansfamiljer just den här gången. Så är det ändå så, och de alltså. Och ja, vad ska jag säga? Vi kan väl tänka oss då att det finns nog ett och annat att säga där, va? När det här kryper fram. Återigen, den svenska staten, statsapparaten är inblandad. För det är statsapparaten som har då gett sig på det här. Och det kan man igen, i sin tur säga. Då säger väl det någonting om hur kopplingarna mellan de här intressena som verkar i andra länder och den svenska statsapparaten ser ut, som faktiskt vidgår den här typen av, vad ska vi säga, moraliska tvivelaktigheter. Eller? Det kan man väl säga. Och då får man nog ta en tankestund till här i det här. Vad kommer omvärlden göra då? Då kommer de titta i sin historiska kalender och se, men vad gjorde de här intressena här egentligen vid det här tillfället? Hur kan det spela in här nu? Vad hände här? Och vips! Så kommer pusslet att lägga sig så här. Av sig själv. Bara genom att andra parter reagerar på sina täter. Då kommer det bli som en våg över hela. Och det kommer att ske ur en rad olika perspektiv. Och det som är lite speciellt med att vara svensk då, att det finns liksom ett epicentrum för all den här verksamheten, vad det nu kan vara för någonting. Men ja, det är ju vad det är. Det tror jag ni vet nu faktiskt. Trudelutten är ju naturligtvis en kille som är att lita på. Och Trudelutten, han ska nu då instifta lagar då för att beskydda kanadensare mot hattal då, eller hatbrott då. Och ja, det tycker han är bra. Och det kan vi andra tycka, det kanske är inte så bra. Och han kanske skulle tänka lite mer på andra saker. Och för att vara säker på den vanliga manövern då, så för att återkomma till det här gamla vanliga temat i botten, så är det väl bara att googla då ABB och Kanada, eller Ericsson och Kanada, eller ja, whatever liksom. Det är precis som vanligt. Det är ingenting annat. Och ja, och Five Eyes och det här. Det är helt omöjligt att missa om man bara syr ihop det här och så. Och tittar. Och det här ska naturligtvis splittras upp då i tanken, och genom att folk förstår att det här ser ut på det här viset. Och så här kan inte människor ha det, för de har ingen eller liksom inte tillstymmelse till medbestämmande eller demokrati eller sådana här begrepp. Det har de inte ändå utifrån andra förutsättningar, men det måste ju börja någonstans i vart fall. Man måste ju vara medveten om att man inte har det för att kunna, så att säga, bli benägen att göra någonting åt det. Sådär. Och ja, chipbristen så är ju liksom, det är stort, alltså det är brist på chips, och då menar vi inte potatisvarianten. Och ja, när chipbristen är på väg att slå mot betalkorten, då kan en girig svensk faktiskt till och med begripa att hur dyra blir korten. Och om allting ska gå på kort, så är det ju rätt så troligt att man kan tänka sig att den här kortsuppliern då, han höjer prisen på korten då. Det är väl en naturlig grej om det är minskad tillgång på chips. Så kan vi ju tänka oss. Jaha, och hämndlysten Trump kommer alltså ta tillbaka USA. Och det tycker DI då. Och jag vet inte, vi kommer att ta tillbaka representanthuset, vi kommer att ta tillbaka senaten, vi kommer att ta tillbaka USA. Och vi kommer göra det snart, sa han inför lokala medier, uppgav att det var några tusen jublande anhängare. Det var kanske lite fler än just bara några tusen, men de jublade säkert. Det tror vi nog på i alla fall. Jaha, det är ju många som hör av sig i olika sammanhang, och som sagt, det är ju förargligt det här med oberoende delstater, och många som hör av sig vill inte liksom prata om vad som är fundamentet i det här och de här
apparaterna då, allting som har försiggått, att vi i Sverige inte skriver på våra röstsedlar överhuvudtaget och att det, man legitimerar sig när man gör det och så vidare, och att man skriver på kuvertet så att det inte kan micklas i den ändan heller. Men ja, som sagt, det är många nu som kommer fram och försöker spela ett spel som de faktiskt inte alls är spantade för. Från den andra sidan så är det också. Tänk på det när de kommer mer nu. Så. Med det sagt att de inte nödvändigtvis är något bättre, men för då så är det ju inte. Men i alla fall. Och det är alltså, det är förargligt det här med oberoende delstater som samtidigt får liknande förändringar i antalet räknade röster till underlivsporslinets fördel, samtidigt som Donald Trumps röstantal minskade. Och det här kommer alltså preliminär redovisas under dagen. Jag vet inte hur mycket då av det här som kommer att tas upp och vad det opinionsbildningsmässiga läget eller man erkänner krattad för. Vad är det för mylla här nu då? Räcker det här eller hur kan man gå på hårt eller ja, hur mycket av varje? Så det är ju som en avvägningsfråga som strategerna där gör naturligtvis i det här läget. Och ja, många vill ju vi säger allt på en gång. Men problemet om man säger allting på en gång till en guldfisk, det är att rätt mycket alltså, så att hamna mellan stolarna med tiden då. Det duger inte att göra så alltså. Det är inte så den pedagogiken fungerar med fördel. Så där. Om ni undrar varför jag torkar mig pannan hela tiden så är det för jag är förkyld. Eller rättare sagt inte. Det är varmt. Vi har ju återkommande valt att ta upp det här med kungahusen och ja, det är ju ett jävla marknadsgyckel och ingenting annat och har aldrig varit något annat. Och speciellt här i Sverige då, när vi inte ens har någon kung, vi har en borgarkung då, eller vad man nu väljer att kalla det för, men ingen jävla kung i alla fall. Det är det inte. Och vad vi håller oss med det där för, det undgår helt min analytiska förmåga i den officiella meningen i vart fall. Men annars kan jag mycket väl förstå varför vi har det där. Och det bör vi inte ha helt enkelt. Det är jättedåligt att vi har då som en styrmarionett då, som den här finansfamiljen håller sig med. Och det är ju lite så här halvtokigt kanske. Eller som man en gång sa, ja, Wallenberg om Torsten Othin och Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Och ja, jag vet inte. Det här hände ju då naturligtvis tidigt och efter Napoleonkrigen alltså. Och Napoleon Bonaparte hade en säregen syn på bankväsendet och han sa så här att pengar är inget moderland. Finansiärer utan patriotism, utan anständighet och deras enda syfte är vinst. Han var alltså inte någon stor anhängare av bankirer. Fantastiskt. Ja, och vad hände efter Napoleonkrigen när han torskat då? Jo, Wienkongressen då. Det var en kongress med representanter från Europas stater som hölls i Wien mellan september 1814 och juni 1815 efter Napoleonkrigen. Kongressen syftade till att ordna Europas karta efter franska revolutionen, sa man ju då. Napoleonkrigen och upplösningen av tysk-romerska riket. Det kan man ju tänka sig. Vilka kan det möjligen vara som låg bakom den där då? Ja, och jaha, och vad hände då? Jo, Sverige och Schweiz blev neutrala. Och det är ju lite sådär konstigt. Och ja, och i augusti 2010 var det 200 år sedan. Och ja, nu är det väl 211 år då snart. Då den franske marskalken Jean-Baptiste Bernadotte valdes till svensk tronföljare. I oktober anlände han till Sverige och adopterades av Karl den 13 och antog det svenska namnet Karl Johan. Kung blev han 1818 och sedan dess har familjen Bernadotte suttit på Sveriges tron. Och det är alltså en riktig jävla gycklarmarknad och ingenting annat alltså. Det är inte många rader man behöver förstå för att se vad det här är för någonting och vilka som har gjort vad med vilket syfte. Det är inte kärnfysik detta alltså. Det är marknadsgyckel och ingenting annat. Och så överhetsskygg som den svenska befolkningen har blivit, det är ju tamme fan mera likt självplågeri än någonting annat. Självföraktstörstande nästan. Ja,
Det där måste vi råda bot på. Alltså. Det är så jävla oskärmigt. Så det är inte klokt. Alltså. Det här trummandet då. På krigstrummorna då som mullrar orkerna. De donk, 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 donk. Och det är högre och högre. Sådär. Fast nu är det styrda orker sådär. Och då är det så att försvarsdepartementet i England eller Storbritannien då har tappat bort storportföljen där med massa grejer. Och ur de här massa grejerna kommer det fram då att det verkar ju vara liksom en provokation det här som det här fartyget har gjort då. Och det verkar ju, men då kan man säga så här att det är ännu mer likt det amerikanska valet som är liksom en, det är ju en valstöld och det är valfusk och så här, men man har tillåtit det ske för att kunna agera på nästa sekvens i förloppet hela tiden. Det är lite samma sak där alltså. Och ja, det var i säck innan det kom på sig. Och de upptäckte aldrig det helt enkelt. Trist historia det där, som vi brukar säga. Ja, och i Sverige så har man då kommit fram att vi ska ha inte bara politiska poliser och politisk militär och såna här grejer, utan nu ska vi ha känslostyrda poliser också, och vi kanske ska ha känslostyrd militär också. Vi tar bort det rationella tänkandet helt enkelt ur den ekvationen. Och ja, jag vet inte om det där kan bli så jävla mycket dummare, men i alla fall, här har vi då en polis i tårar efter frågan om gängens dolda offer helt chanslös och så vidare. Jag vet inte om det är exakt den metod som är mest framgångsrik för att ingjuta förtroende hos allmänheten för polisen. Jag är inte exakt säker på det faktiskt. Jag menar, om de börjar stackra den där polisen, då ska de säga så här, men det är väl lika bra att de får pansarskyttefordon. De bara kör över alltihop på en gång. Men det verkar vara en fin grej. Det blir bra för den allmänna medvetenheten, framförallt bra för samhällsutvecklingen. En bra metod helt enkelt. Men liksom, det är ju babiannivå på det här. Faktiskt. Och ja, vi får väl förhoppningsvis då att den här polisen har gjort det här teaterstycket då för att så att säga göra det exemplet. Alltså där kan man inte hålla på alltså. Alltså det är helt vansinnigt att en polis gör så där. Det finns inte ett rätt i den ekvationen. Inte en enda faktor ska vara där egentligen. Men det är ju som sagt, det är övertydligt. Men fortfarande då så blir det ju naturligtvis många svenskar förbannade och börjar skrika att vederbörande skulle ha stridsvagnskompani borde ju faktiskt inte för mycket alltså. Och så lite körning då på Rinkeby torg och sånt där. Det skulle väl vara fint. Det skulle bli jättebra det här. Ja. Ja. Den här käre ministern då som kysste någon medhjälpare där, och det innehåller ju rätt mycket mer om man tittar på komponenterna naturligtvis, och frågan är vad som springer ur det här. Någonting som springer ur det här, det är ju att underrättelsetjänsterna är inblandade. Någonting mer som springer ur det här, det är vilka delar av samhället i övrigt är inblandade i de här grejerna, och hur kan det komma sig att de här delarna så ostört kan röra sig i de miljöerna som rimligtvis borde vara angelägenheter för den engelska befolkningens förhållande till demokrati. Är det rimligt? Är det inte rimligt? Ska man ha det så egentligen? Är det ett bra sätt att ha det på? Ja, det kan vi ju vänta. Men det kommer vi få se också. De här delarna är naturligtvis ganska intimt kopplade till vad Julian Assange befinner sig i för belägenhet. Den brittiska staten har ju nämligen en viss del i den här saken också att göra. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju fantastiskt när vi här i Sverige med våra myndigheter kan säga så här att Ekobrottsmyndigheten i ekonomisk kris, personal kan få gå, bli mer eller mindre katastrofalt. Och det kan vi väl säga att Ekobrottsmyndigheten har ju haft som syfte då att se till att den ekonomiska verksamheten i det här landet och framförallt för det här landets företag kan fortgå under så att säga ostörda former från
olika myndighetsinterferenser och så de klustren som finns i anslutning till den här typen av verksamheter då som hamnar där. Ja, det blir vad det blir helt enkelt. Och nu är det ju inte så att man har fällt då till exempel Investor för extremt många brott innan man från omvärldens sida börjar tala om att man kanske skulle åtminstone försöka göra själv för namnet på skylten på dörren liksom. Men det är förmodligen så också att man har ju nu när man konstaterar då att Ekobrottsmyndigheten inte har några pengar och så vidare överallt vad som händer med de här myndigheterna precis som i Trafikverket, så det är svårt att se att de här institutionerna faktiskt egentligen består av någonting annat än riktiga jävla trallgökar alltså. Det går ju inte att se att det liksom är på något annat vis eller? Det finns ju inte. Ja, och de ser ut att gå upp i rök mer eller mindre. Och det måste göras om och göras rätt. Det här går inte. Det har nog omvärlden upptäckt också, vill jag påstå. Det är ju rätt så trevligt, kanske. Jaha, man tycker ju att det är väldigt bra med en sån som Al Gore i olika sammanhang. Det är en stor kämpe för miljön och så vidare. Och nu kommer han upp då i det här och historien med Arizona då. Och ja, vad ska vi säga, han säger ju då att Donald Trump, han ja, han borde skärpa till sig helt enkelt och acceptera allting och så vidare, och sen tar han ett gäng exempel i samband med den här intervjun på scenen. Och där får man väl ändå tillstå så att det gör han ju rätt bra alltså. Ingen missar ju liksom att är karen inte klok. Vad fan, han fick ett Nobelpris förresten. Vad i helvete är det för jävla dårar bakom Nobelpriset? Vad är syftet med det där? Det är ju de här miljödårarna va? Och det är Greta-gänget liksom. Det handlar om optiken. Det handlar om att visa. Göra bilden klar. Få människor att förstå att det här är... det där är dumt alltså. Det är fel helt enkelt. Och de säger det ändå. Det är grejen. Och det rullar på. Det tuggar. Och det blir rätt så tydligt här nu. Och ja, de vill inte höra talas om den här historien i Arizona. Det är väl rätt så givet. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Al Gore är ju en mycket speciell figur. Och det är kanske bra att se att den personlighetstypen är ju liksom rätt så långt ifrån sin känslogrund. I sitt uttryck. Det kan man säga. Det blir rätt uppenbart faktiskt. Jaha, och frågan blir på väg upp nu. Vem ska betala för Ukraina? Och varför? Den amerikanska befolkningen kanske inte är fullt så intresserad längre av att fortsätta det här underlivsporslinska ukrainska utrikesäventyret. Det kan man ju tänka sig att de är villiga att skita i rätt hårt. Att det ska delas ut miljarder och så vidare för att sönerna ska få pengar och det här med, ja, det är klart. Ja, ett av de föreslagna alternativen var därför att länder åtar sig att stödja ukrainsk infrastruktur med investeringar för att hjälpa att bygga sina egna kraftverk, och vi luktar att det kommer att handla om kärnkraft i den här delen. Och det kommer naturligtvis väcka frågor om ett visst förlopp i Tjernobyl, där då ABB Westinghouse gick ur det förloppet som de stora vinnarna. För ovanlighetens skull alltså. Ja, och det kommer också väckla upp sig alltså. Så kan vi säga. Så kan vi säga. Jaha, och FBI, de är ute och letar guld här, och det verkar ju som att någon har riggat det där som en stingoperation mot FBI. Och det kan man ju tänka sig, är väl dags för det också. Det kommer på bred front. Jag skulle bli jätteförvånad om inte ett antal svenska poliser blir inblandade i den här typen av klarlägganden snart också. Det är nog rätt såklart faktiskt. Och det är väl då förutsättningsvis internationella
delar då i de här sammanhangen som svenska kontingenter då, eller vad vi ska kalla det för. Det kan vi väl tro kommer vad det lider här, och ja, det är nödvändigt helt enkelt. Och 700 personer är efterlysta av kriminalvården. Det låter ju väldigt speciellt att de inte ställer in sig. Och ja, vad ska man säga? Det här är ju en lite komisk historia faktiskt. Och om telekombolag och banker har samma ägare, så vore det av en händelse alltså, för det kan ju inte vara så naturligtvis. Så ja, polisens möjligheter att aktivt söka efterlysta personer är begränsade, säger nämligen myndigheten. Och efter avslutad förundersökning upphör rätten att ta hjälp av telekombolag eller banker. Så då får vi knacka dörr istället. Jaha. Ja, men då vet vi ju. Då är saken klar alltså. Men där måste vi se hur mycket resurser vi kan lägga i förhållande till andra ärenden. Jaha. Så måste prioritera, säger Geir Hogstad, kriminalkommissarie och chef på handräckningsgruppen i Storgöteborg. Ja, och då måste man till och med en svensk kunna begripa att de intressen som återkommande åker fast för korruption runt om jorden, alltså de här bankerna då som håller på med penningtvätt, och inte bara, kanske de håller på med helt andra grejer också som inte heller är så att säga särskilt moraliskt föredömliga. Och sen har vi de här telekombolagen, och de brukar vi kanske inte ens tjata om lika mycket längre, för det är liksom, det är vad det är bara. Och jag tror alla har upptäckt det nu. Jaha, och de åker fast för korruption jorden runt då. Och de styr faktiskt Sverige också, även om inte alla vill inse det då. Och ja, telekominfrastrukturen är avgörande för bankerna också och så vidare. Och om man undrar då om det här verkligen är sant, så kan man tänka sig, är det konstigt att de äger kraftförsörjningen och kontrollerar den också? Nej, det är ju inte det. Och nu börjar det här bli så uppenbart, så jag börjar få kraftiga svettningar bara av det. Men det är bra att ni faktiskt hänger på. Så minskar det min svettningsbenägenhet ganska rejält. Bara det är värt en stor insats, tycker jag. Ja. Ja. Mm. Och vad ska vi säga? Vi delade en artikel ifrån en... Jag tror att jag drog hela artikeln här också. Gjorde inte det? Jo, det gjorde vi. Som då, ja, summerar ihop det här på ett förtjänstfullt sätt. Och ja, det är viktigt att känna till de här grejerna. Och ja, jag vet inte egentligen vad vi ska säga i det här längre. Jag menar, det är ju som, det är jävligt uppenbart. Och för oss är det ännu mer uppenbart än vad, ja, många måste faktiskt skärpa sig. Det är bara så. Och jag vet att jävla jobbigt det är. Och speciellt så här i midsommartiden när det var inte löp. Sen när så att säga, de man tänkte sig faktiskt skulle liksom ändå. Fan. Eller hur? Det trodde man väl ändå. Nej. Nej. Det tar aldrig slut. Så det kommer pågå för alltid hela våra liv. Och det må ju vara så liksom. Det är inte så mycket att snacka om. Vi får helt enkelt bita ihop. Vi får vår rätt till prövning, vad vi har gjort oss förtjänta av. Det är bara så. Och ja, faktiskt. Miljardbeslag av kokain på en jakt och liga spräng då i Expressen. Spansk polis har sprängt en internationell knarksmugglingsliga. Och frågan kommer då naturligtvis, är det ens möjligt att avlyssna och övervaka utan att samverka med telekombolag och enskilda nyttomaximeringsintressen? Nej, det är det naturligtvis inte. Dessa telekombolag borde det här laget med all icke önskvärd tydlighet, ja, bevisat att deras verksamhet utgörs av förädlad institutionaliserad korruption, precis som Ericsson så förtjänstfullt har visat till omvärlden att så här ser det ut. Och ja, det här måste folk börja förstå, och vi har sagt det från dag ett och stått där som idioter i öknen och ropat. Och ja, det är vad det är liksom. Och ja, sen kan Börje säga vad han vill. Och han kände inte till. Och det var några galna chefer på medelnivå som ställde till det här med statsledningarna och så vidare. Och bara gick... Alltså nu undrar ju vän av ordningen för egentligen. Så här, man tänkte att man skriker här rakt ut. Men det är helt meningslöst att skrika egentligen. För det var inte klimat då. Så det var ingen manér som var krattad för att fatta det där. Men det är ungefär som man tänker sig så där med MI5.
partiledaren där, eller så att säga, eller ministern då, sådär, MI5-chefen. Vad gjorde MI5-chefen egentligen då? Var inte hans uppgift att se till att inte då liksom Storbritanniens, alltså så här, regering och så här var avlyssnade av främmande makt och sådana grejer? Var inte det liksom, var inte det hans pryl? Och det var det ju såklart alltså. Och då kan man ju undra då i de här sammanhangen när Börje Ekholm börjar skräna om att men alltså det var mellanchefer hit och dit som höll på med ja, det här. Med mutor och såna här grejer. Okej. Okay. Mm. Och höll på sådär så det styr in på svensk inrikespolitik inom utrikespolitiken. Och ingen sa någonting någonstans. Nej. Hade Musto säga på semester eller? Hur gick det här till? Var det ingen på jobbet eller då? Eller? Borde inte någon borde väl ha reagerat i någon omfattning? Men nej, det är ju inte så. Utan ja, det går att se så mycket mer redan tidigt utifrån vad har omgivningen gjort i förhållande till det här som de här jävla lökarna påstår hela tiden. Och vad har inte hänt som definitivt borde ha hänt? Alltså man har inte en sån grej som Börje gör. Det har man ju inte liksom. Det sker inte utan en jävla massa implikationer i den omgivande sfären. Såklart inte. Så redan där vet man om de ljuger eller inte ljuger. Och för följdfrågan blir då alltså, nej, men varför gjorde den här inte så här då om det som du säger där? Vad var anledningen till det? Och då borde ju rimligtvis någon annan här blivit meddelad och sagt till från det här hållet. Så. Men nej, så är det ju inte alls. Alla vill varann med väl. Finansmarknadsministern oroas av konsumtionslån precis i analogi med den här typen av resonemang. Och fast det här är ju lite enklare uttryck nu då i det här sammanhanget då. Om det allmänna betalningsmedel består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder så kan det inte komma exakt som en överraskning på en ändlig planet alltså. Att korta krediter förr eller senare kommer att finansiera längre krediters räntekostnader kan liksom inte bli på något annat sätt på en ändlig planet. Det finns ingen möjlighet. Alltså, så systemet är ju inte ens fundament, kan inte, det är fel. Det finns ingen långsiktig hållbarhet, inte en chans. Ja, och enklare uttryckt så blir det optiken klar när det uppenbaras att en enskild part tar för mycket ekonomiskt utrymme. Nu är det uppenbart för hela jorden att det finns någon jävel som sitter och bestämmer och skär emellan på princip allting alltså. Och har gjort det länge. Kina brukar tala om den saken till exempel och i USA har den före detta statsledningen sagt att det här är ett nationellt säkerhetsintresse. Och det kan man ju kanske förstå då. Nej till Huawei, då köpte polisen kinesiska drönare, hamnar just då i Expressen som av en anledning då kan man säga så här. Och det kan man väl tycka att är lite speciellt kanske. Och ja, om inte vi vill stå upp för vår egen frihet så finns det väl egentligen ingen anledning för Kina att göra det heller, för vår alltså, med hänsyn taget till vad vi har ställt till med för den svenska befolkningens insats för att skydda den kinesiska befolkningen mot Investor. Den måste nog ses som lättöverskattad i alla fall, det tror jag faktiskt det. Så. Ja, och men det handlar ju faktiskt bara om ett fåtal svenskar. Och ja, vad ska man säga i den mening som kineserna vill hantera dessa människor så är det nog kanske inte smakfullt av oss att lägga aspekter på det helt enkelt. Vi får nog närmast vara glada för att vi inte får betalt med samma mynt i en allt för stor omfattning. Att vi kommer få betalt med samma mynt det är helt säkert också. Vi får hoppas på att de gör det bästa för situationen i stort på jorden i den meningen. Det är vad det är, för vi har för övrigt ingenting att göra emot det. Vi kan bete oss schysst och förvänta oss att andra gör detsamma. I övrigt så finns det inte så mycket att göra. Och vi kan ju inte bete oss oschysst, för då kan vi definitivt förvänta oss att de andra kommer bete sig oschysst också. Så jaha,
det är väl Pentagon som är ute och skjuter nu, säger man. Och ja, det må ju vara så. Vad de skjuter på kanske man ska fundera lite på i Syrien faktiskt. Och som man själv uttrycker det, Iran uppbackade miliser. Och då ska man inte hålla på och titta på länder, återigen. Det handlar inte om länder det här, det handlar om ekonomiskt nyttotagande i grund och botten. Och det är inte länder som är inblandat i det här, i den meningen. Det är den djupa staten som har tagit på sig sina förklädnader i form av olika länder, i den meningen. Och då finansierar båda sidor av konflikten för att kunna vinna på det. Ja, ni känner igen det där nu helt enkelt. Jaha, den nya israeliska utrikesministern, han säger att det blev lite misstag det där under Netanyahu-eran och de ska fixas till. Och ja, vad det innebär, ja, det återstår väl att se. Men det kommer hur som helst inte att gynna den djupa staten. Det är alldeles säkert. Det har varit i säck innan det kommer på sig. Säkert, säkert, säkert. Här i Sverige kommer det fram att det här med belastningen på intensivvårdsavdelningarna, det var ju väldigt speciellt. Det var inte riktigt. Ja, helt enkelt. Man inte, ja, det har inneburit marginaler i verksamheten. Ja, 47 av de undersökta sjukhusen har, ja, de 52, 47 av 52 har då sagt att det är samma som vanligt, belastning och så vidare. Och prioritetsordningar, så det var då. Då kommer väl frågan, vad är det som händer här egentligen då? Ja, det är folkbildningsprojektet som händer här och att skita en lök stor som en pumpa kan man väl säga är vad som händer för den djupa staten just nu på allt fler fronter samtidigt eller ur allt fler perspektiv samtidigt. Och ja, det blir ju bara kallare efterhand med de här lamporna, så vi ska sitta här ett par timmar till tänkte jag, så det blir riktigt skönt och varmt. Ja, som sagt, det är i Myanmar som man kör det här lilla exemplet då, hur det egentligen kan gå till och vad som kan vara, vilka parter som är inblandade och vilka, så att säga, ikoner som man kan förvänta sig se i det här i stort och vilken nivå på det här har vi alltid. Vi har hela raddan med Carl Bildt och Dominion-maskiner och ja, Ericsson och Nobelpriset och ja, så vidare så här. Och USA och Storbritannien införde tidigare sanktioner mot den asiatiska nationen medan FNs generalförsamling antog utkast till resolution som uppmanar alla länder att sluta sälja vapen till Myanmar. Och då kan man säga att med vapen innebär inte bara så här kulor och krut, utan det är ju liksom även då krigsmateriel i övrigt då, som så här telekomutrustning och såna här grejer. Och väst vill kontrollera de ansvariga för Myanmar, säger Min Aung Hlaing, överbefälhavaren för landets väpnade styrkor och ordförande för statsadministrationsrådet, till Sputnik i en intervju. Enligt militärledaren kan den ambivalenta uppfattningen av de senaste händelserna i Myanmar bero på väst avsikt att förstöra vår stat, då, säger han. Den andra anledningen är att man vill ha människor som är under deras kontroll, sa det Min Aung Hlaing. Sådär. Ja, och då är det ju då, vi har ju den här tantan där, Nobelpristantan. Och ja, var hon en sån då eller? Nu måste hon väl ha varit, för hon verkar inte vara på samma sida som militären nu. Nej. Det verkar inte så. Ja, och ni ser ju vad det här kokar ner till. Och vad sa nu Michael Flynn? Han sa att det där i Myanmar, i förhållande till USA och så vidare. Så här. Ja, ja, ni ser ju. Herr statsministern före detta. Statsminister emeritus då eller? Jaha. Det är vad det är. Och med det här folkbildningsprojektet. Och det är ju också så med den opinionsbildningsmässiga myllan i det här. Det är ju lite speciellt, det får man ju säga faktiskt. Och
men som sagt, vi får väl se vad det där är för någonting. Det är ju inte så att valsystemet är någonting som medger något nyval värt namnet. Det är ju såklart att det inte görs. Det kan vi ju skita i på en gång. Ja, vi har ju inget valsystem ens. Vi måste ju rimligtvis skaffa oss ett sånt först innan vi ens kan börja med att ha val då. Det är ju en bra grej alltså. Ja, och sen då kan vi väl då konstatera att om man har varit inblandad i det här tidigare så kommer man naturligtvis säga att man inte alls var inblandad i det här tidigare och så vidare och så vidare. Och då kanske man inte är så där jävla tillrådlig för den här typen av verksamhet och så vidare. Och då kommer ju Richard Herrey och ska göra politisk karriär då. Och så vidare. Så där. Men han har väl ändå vunnit Schlagerfestivalen här i Sverige, så det vet fan om det är så jävla lyckat i musikundrets tidevarv. Det är väl, ja, jag vet inte. Vi får väl hoppas att det här så att säga går under någon mer ordnad form än så, va? Helt enkelt. Och ja, jag tror att många kommer finna lättnad i när det här är över, helt enkelt. Och ja, den här chokladen som vi äter kan komma genom barnarbete. Det innebär det här, ja, högsta domstolets utslaget i USA gällande Nestle då, i den meningen att man använde barnarbete, gick inte att åtala då eftersom det var inte Nestles ansvar. Det har att göra med det här med vad är då en juridisk person till exempel och vad är en fysisk person för någonting, och de delarna är någonting som är lite sådär svårt för många att greppa då liksom. Man kan inte sätta folk i fängelse för när det är den juridiska personen som agerar. Så, det finns inga straffrättsliga påföljder på så vis för juridiska personer. Och det är ju kanske bra att tänka lite på. Det är också bra att det här går ju liksom, det är ungefär som att man skickar in en 14-åring för att mörda någon i Sverige. Då blir det liksom inga, ja, påföljderna blir helt annorlunda då. Man går runt vad som är själva tanken med det här. Eller, nu är ju inte tanken på det. Alltså, lagstiftningen är ju som det är. Det är som ett, ja, det är en skönsmässig grej skriven av någon som söker sin egen nytta också, kan vi väl säga så här. Och ja, det här med opinionsbildningsundersökningar, höll jag på att säga, men jag skrev en artikel då en gång för, ja, det som varit politikerbloggen eller TV4 var det sen. Så där då. På den tiden var inte så arga på mig på den tiden. De blev argare med tiden, kan vi säga. Så då, men jag var, det var ett bra artikel så där. Den finns faktiskt där kvar. Och den finns på bloggen också. Karlnorberg.se. Ja. Där det liksom konstaterat på den tiden när jag skrev den artikeln så var det väl ett tiotal kanske. Alltså 10. Inte 110 utan 10. Personer i de här mätinstituten, och det var ju samma som satt i allihopa, och så att säga den som bestämde eller uppdragsgivaren, han gav ju liksom ett direktiv då, jag vill ha det här svaret liksom. Ja. Och det är liksom inget annorlunda nu, såklart inte, och det förstår ju alla egentligen, så det är ju, ja, Sidney Powell, hon säger så här lite enkelt att ja, om det är så att det här med bedrägeri dyker upp då eller kan fastställas, så ja, ogiltigt förklarar det allting som har hänt inom eller som ett resultat av det här valet. Alltså det finns inget kvar, alltså det är noll. Så det är bara att kalla tillbaka elektorerna, precis som vi började med, och därför anar ni något. Med min svettighetsgrad här nu så börjar vi komma mot slutet alltså. Äntligen, hör jag på att säga. Ja. Den för detta federala åklagaren ser nästan ut som hon föreslår att de här lagstiftarna har makten att så här, ta tillbaka det här valresultatet på något vis. Alltså. Ja, jag tror att det är vi började med allt. Så det. Ja, jo, men så är det ju. Och det tror jag hon var medveten om faktiskt i förrgår också. Kanske till och med några dagar tidigare än det. Här i Norden har vi som det har. Vi har det, och det finns nya dokument som visar att när då Danmark gav bort Norge till Sverige så var det inte riktigt som det såg ut. Och det är nog inte de enda dokumenten som står på kö för att komma fram i ljuset av verkligheten. Och
Och ja, någon tycker att det är en marknadsdiktatur. Nej, i helvete, det är det inte alls. Det är en finansiell diktatur och inte ens bara det. Det är ingen jävla marknadsdiktatur här. Det är, man ska kalla saker för vad de är, helt enkelt. Nya vdn SKF lär minska personalstyrkan framöver. Jaha, det kan man ju tänka sig. Enskild vinstmaximering är vad det är som ledande funktion för ett samhälle. Och det tror jag de flesta börjar förstå nu. Det kan man ju tycka om man vill, om man vill tjäna pengarna själv. Men vi får väl se hur bra det blir på sikt, alltså. I automatiseringens tidevarv. Det kommer inte vara någon som vill betala, helt enkelt. Så enkelt är det med den saken. Om någon kan slippa. Det är så att underrättelsetjänsternas, ja, den här kryptovalutabörsen, den håller på att spricka, och underrättelsetjänsternas kryptovalutor håller på att spricka, och vi får väl se vad det blir kvar av det så småningom. Det är så i alla fall att när de här är förbjudna i London nu, när Binance, då blir ju inte underrättelsetjänstkollektivet och City of London skitglada, så är det ju naturligtvis. Och det får vi nog se som ett ganska dramatiskt steg nu under dagen för någon timme sedan sådär. Och som sagt, nyval är inte aktuellt här i Sverige, och ja, han är den första premiärministern eller statsministern som åker ut på en förtroenderöstning. Och det är ju lite originellt, dagen till ära. Och ja, vad ska jag säga? Att vi skulle klara oss en vecka utan stora händelser nu, det är helt uteslutet. Nu blir det stora händelser, de börjar idag. Så när vi återkommer, det vet vi inte, men då blir det kortare, hoppas jag. Det kan inte bli så mycket delningar nämligen. Så ja, vi får väl önska varann en trevlig måndag, vidare måndag här. Och som sagt, stort tack för allt ni gör. Tack för att ni skänker gåvor och bidrag på Swishet Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer Telegramtjänsten och att ni sprider ut den här YouTube-kanalen. Det är jättebra. Med det i det här varma klimatet, det är klimatuppvärmningen och Gretas fel alltihopa, så önskar jag er en trevlig vidare måndag.